Hejsan, mamma och pappa. Har du så kul på restaurangen? Vad äter ni förresten? Falukorv. Jag undrar vad ni äter. Falukorv. Och vad ska ni äta till efterrätt? Strumpor. Det kanske låter gott, men jag är hemma hos Katrin och Samuel nu. Och ska... Kona eller B-rudar? Och har det så kul på restaurangen? Är inte kul? Hej!